attraktion som trots allt var 50 platser utöver landet. För man såg inte så många andra möjligheter att nå det här. För problemet låg i två delar. Det ena var att skaffa fram de hjälpmedel, eller skapa de hjälpmedel som kan tänkas behövas. Det var en teknisk fråga i det hela. Den andra frågan var att övertyga de här som sitter där och inte vågar att göra det här. Därför att, jag vet inte om ni har märkt det, men har en del människor som jag har pratat med har sagt säger just det, framförallt hörselsidan, att nej, vet du vad, det är hemskt trevligt, jag ser gärna vilja, men det är ingen idé att gå dit, för sitta där och skrika va? Och liksom, har jag min egen hörapparat så blir det ett sånt förbannat sål som går med in utav det här, att jag kan inte liksom hänga med riktigt på min del, och då blir det, då tycker jag inte det är värt det. Och framförallt har det där också varit bekymmer i ett parförhållande, där den ena gärna ska gå men den andra inte vill gå på något av de här, för då uteblir båda två. Och det är det här som vi egentligen försöker tackla. Det var besvärligare sett över tiden än vad jag trodde att det skulle vara. Men vissa delar kan jag säga att vi nu har klarat av. Vi har för närvarande, kan jag tala om för er, förbrukat av 975 000 spänn som de satsar på det här, så har vi förbrukat 575 000 kronor. Och vi grundade den statistiken på svenskan och internets statistik.se:s statistik, svenskan och internet 2010, där man sa att 1,5 miljoner svenskar över 16 år inte använder internet. Hur många är det idag? Idag är det 1,33. Så det har sjunkit. Och den statistiken kom igår, 2011. Ja. Innan vi får den idag. Vad sa du? Nej, den är, jag vet inte om den hinner komma idag eller imorgon. Den finns på .ss hemsida, så kan man läsa pdf:en, men det tryckta exemplaret tar några dagar till eller nästa vecka eller så. Igår kom pressmeddelandet och den finns digitalt. Men som rapport så kommer den imorgon, om jag minns rätt. Och så kommer den ju förstås finnas på internetdagarna. Japp. Vi finns, vi har ju en hemsida som är digidel.se, och på den här hemsidan så kan man se lite olika saker. Under kunskap, som numera heter resurser faktiskt, så finns det utbildningsmaterial och sånt, och där finns också saker som ni har bidragit med som ligger där. Där det finns saker som man delar, så allting man lägger upp här får man använda i sina kurser och utbildningar. Det kan man använda fritt och sprida vidare. Man kan också, om man vill, så kan man få skriva på vår sida om saker man gör som handlar om det här med utbildning och kunskap och internet. Så att förutom att vi berättar vad vi gör, så är det ju också jätteviktigt att vi lyfter upp alla partners och eldsjälar och deras arbete och det som sker ute i landet och fina Sverige. Vi finns också på Facebook och vi finns på Twitter. Och på Twitter så heter vi Digidel 2013, och på Facebook så är det ju www.facebook.com/, eller vad man vill säga, Digidel 2013 också. Man kan gå in på sidan och bara klicka här också, så kommer man dit direkt. Så kan ni gå in där och gilla de som är på Facebook, och de andra kan gilla på andra sätt. Man kan ju gå med och bara få nyhetsbrev och sånt också, så man vill veta vad som händer. Ja, vi kan gå vidare. Alla insatser ligger ju här också. Det är ju bra att veta. Alla partners och insatser och allt som görs finns också på den här. Så man kan gå in och kolla vad som sker och vart det sker. Och hur många och sådär. Det är rätt häftigt. Och vem som helst kan gå med. Det är, som partner går man med, som organisation eller företag eller myndighet eller annat. Men man kan också gå med som privatperson, som eldsjäl. Och sen så finns det också kampanjmaterial på webben. Så man kan gå ner och ta fram vår grafiska profil. Eller få tips om man vill komma i kontakt med pressen. Eller få tips på hur man kan börja arbeta med Digidel. Det kan vara enkelt på vägen hem. Och det kan lite grann belysa relationsförhållanden. Klubbar, lokaldelar och driftsdelar och allt sånt. Jag genomförde en konferens i Jackson City för ett antal år sedan, och där uppträdde en katolsk präst
som berättade följande historia från Mississippifloden. I nedre delen där är ett stort delta. Där odlar man majs, hirs och korn, är mycket bördigt, men det är låglänt. Och det betyder att när det blir för mycket vatten i klippiga bergen, då svämmar det över nedre del. Det kan man se inne i huvudstaden där det finns märken 10-12 meter upp på husväggar. Och det var en farmare där på en sån där ö. Han har ju varit med om det här förr. Nu har man en bra förvarningstjänst. Då kom meddelandet att det blir en lagom översvämning. Och han var lugn. Han la ut sina sandsäckar. Han hade varit med förr. Men så kommer det ett nytt meddelande. Vi har rättat fel. Det blir en 100-årsöversvämning. Det blir en jätteöversvämning. Då blev han lite orolig. Men han var ju så många i detta nere, en from man, så han vände sig till sin herre och sa det, gode Gud, kommer du klara det? Men som han var en from och ställt folk så vände sig tillbaka till honom och sa, självklart kommer jag klara det från det. Han var då lugn. Sen kommer den här flottiljen för att ta in dem där från öarna för att rädda dem in innan översvämningen kommer. Och ska hämta honom och säga, ja, ingen bekymmer, det är ordnat. Och då steg han till vatten ganska mycket. Så han var tvungen att ta sig upp till huset där uppe, till och med upp lite grann på taket, förklart. Då kom den sista båtracken och säger, vi ska ta det. Nej, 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 det är redan ordnat. Och nej, klart. Sen satt han på taket. Och då kommer helikoptern fram och säger, ska skicka ner en ripstege till dig. Nej, vi har sett så det är ordnat här, så. Ja, vad hände? Jo, vatten ses. Han drunknade ju då. Han var ju från människa, så han kom ju upp. Men han var lite purken, för han tyckte att han blivit lite lura. Så vid de tillfällen när vår herre såg ledig ut, så gled han upp och sa det. Det är ju förlåt mig, men du lovade faktiskt att klara mig. Jaha, vad är det skriva jag frågade på? Jag försökte ju 3 gånger. Bra. Så jag menar, oavsett hur man gör på högre nivå försöket, så hänger det i slutändan på att man själv tar chansen emellan och med detta tillhör jag ska säga att klubbarna går fram.